Det här är vår agenda idag. Vi tänkte beskriva lite kort Skolverkets digitala provtjänst. Det finns kanske några här som inte har sett liksom hur vi presenterar hela provtjänsten som system. Sen tänkte vi berätta om behandling av personuppgifter i provtjänsten. Lite ny information, eller ja, relativt ny. Det handlar om hur man ska behandla användare med skyddade personuppgifter i folkbokföringen, och sen också personuppgiftsbiträdesavtal som har nämnts redan i chatten och också av Mattias. Och sen då information och stöd från oss som man kan få, och därefter en frågestund. Så jag tänker att man kan alltså, notera era frågor, skriv dem i chatten eller så, och så kör jag igenom den här presentationen och då har vi en frågestund helt enkelt. Och det här är då vårt sätt att försöka visualisera vår provtjänst, och den består av olika delar. Och jag börjar med den första delen som förmodligen är den som, eller som vi vet faktiskt är den som är mest utmanande för huvudmän och skolor att klara av just nu. Och det är själva överföringen av användaruppgifter, eller provisionering som vi kallar det också. Och provisionering kommer från engelskans provide, att förse oss med data helt enkelt. Och vi har utvecklat en tjänst som heter administration provtjänsten. Det är en e-tjänst som är en sorts förberedelse för att man ska kunna genomföra proven digitalt. Både nationella prov och betygsstödande bedömningsstöd. Och här visar vi då att huvudmannen ska då ansvara för att överföra eller uppdatera uppgifter om den skolpersonal och de elever som ska kunna använda vår provplattform. Och det är en annan del av den här provtjänsten då. Så administration provtjänsten är den första delen. Och här är det då man både kan överföra användaruppgifter till oss, men man kan även, man kommer att kunna beställa något som heter EduID som inloggningstjänst och som e-legitimation om man behöver det. Och det är Vetenskapsrådets avdelning Sunet som erbjuder den tjänsten. Och Sunet står för Swedish University Network, och det innebär att egentligen har de en lösning för högskolesektorn som nu de har fått ett regeringsuppdrag att anpassa för skolsektorn, för Skolsverige. Och bakom det här döljer sig också en annan e-tjänst som heter Mina ombud, som är liksom den första grejen man ska göra. Man ska gå in i Boverket, heter det, va? Bolagsverket. Bolagsverket, förlåt mig. Bolagsverkets tjänst Mina ombud, för att då, alltså som huvudman, och peka ut de personer som ska kunna logga in i administration provtjänsten och förse oss med de användaruppgifter som behövs för att man ska kunna genomföra de här proven och förbereda, genomföra, följa upp. Och då kommer vi till nästa ruta, och det är ju själva hjärtat skulle jag säga i provtjänsten. Det är provplattformen som vi upphandlade för ett tag sedan och jobbat stenhårt med att anpassa till hur vi i Sverige genomför digitala nationella prov. Vi skiljer oss från andra länder. Och här är det också en viktig del där, som ni ser, som heter logga in där. Och där är det tänkt att elever ska logga in automatiskt så att säga. Sen går sign-on med sina vanliga användaruppgifter. De behöver inte någon e-legitimation. Men däremot behöver skolpersonal det på minst tillitsnivå 2 enligt DIGGs ramverk. DIGG är alltså Myndigheten för digital förvaltning. Och den här EduID som jag nämnde förut, den uppfyller då tillitsnivå 2. Och det är en temporär lösning, men den kommer vara där tillräckligt länge för att man ska kunna som huvudman upphandla andra lösningar om man så vill. Både inloggningstjänst och e-legitimation. Och ja, efter inloggning så genomför man proven och sen så rättas och bedöms elevsvaren. Och vissa av frågorna rättas automatiskt av systemet och andra bedöms av lärare. Och här kommer då centralrättningen senare, där för vissa ämnen, vissa delar att rättas centralt av ett antal lärare som är legitimerade. Och så har vi då arkiv. Och här innebär det att det som idag, när proven görs i pappersformat, så är det huvudman som ansvarar för att arkivera. Men det behöver man inte göra när de väl blir digitala, för då ligger resultaten i själva provplattformen och kan exporteras i form av till exempel Excel-filer och annat. Och det är vi som har statistiken och datamängden.
Däremot, vissa delar av vissa prov, till exempel matematik, kommer fortsatt göras på papper och då måste huvudman fortsatt arkivera de delarna. Och sen finns det en fjärde del här som heter support, och den här är ju verkligen någonting som alla vi måste tänka på, för att vi på Skolverket ska naturligtvis se att vår provtjänst är up and running, att den är tillgänglig, vi ska kunna visa om den funkar eller inte, dess olika delar. Då pratar jag om de här olika delarna, administration, provtjänsten, provplattformen och andra delar. Men supporten lokalt måste naturligtvis huvudman respektive skolenhet ansvara för, alltså rektor. Och då handlar det om digitala enheter, internetåtkomst, tech-support generellt, även sådana här fysiska saker som att man har elkablar och så till sina digitala enheter. Så det här är provtjänsten, och den här har vi jobbat med intensivt. Jag har jobbat med den intensivt i 3 år som projektledare. Vi ansvarar naturligtvis för att leverera den här provtjänsten till Skolsverige i tid. Och det som utan tvekan har varit den mest komplexa frågan att hantera för mig och för vår myndighet, tycker jag, det är just behandling av personuppgifter. Eftersom vi både har alla huvudmän och skolor som vi ska jobba med, samarbeta med. Vi har provplattformen som tidigare, driften skedde i USA hos en amerikansk molntjänstleverantör. Och när Schrems-2-domen kom så var vi tvungna att säga att ni måste flytta den till EU, och det gjorde de, och det tog tid. Det är därför vi är försenade bland annat. Och sen naturligtvis också vetenskapsrådet Sunet och den här EduID-lösningen, flödig data mellan oss också. Så att vi har jobbat utifrån olika premisser och hela tiden behövt diskutera med våra samverkansparter, prata med huvudmän och andra och se vad är den bästa lösningen. Och därför går jag nu in på det som är en nyhet som jag tror, alltså det är komplext det här, vill jag bara påminna om. Och det vi vill förmedla idag, det är att i genomförandet av de digitala betygsstöden och bedömningsstöden som görs under våren 2024 nu, så finns det en begränsning. Vi kommer endast kunna ta emot användaruppgifter på personer som har ett svenskt personnummer, som är folkbokförda i Sverige, alltså bor i Sverige, och inte har någon markering i folkbokföring om att uppgifterna är skyddade. Så det här är jätteviktigt. Och det är också igen bara för våren 2024 vi tänker oss det här. Eftersom de premisserna som vi utgick ifrån när vi utvecklade vår provtjänst, vi har behövt omvärdera dem. Det bygger alltså på en juridisk bedömning hos oss att vi behöver vidareutveckla vår provtjänst innan vi kan ta emot just sådana här användaruppgifter som jag nämnde i den här listan. Och det innebär då att, och nu ska vi se, måste jag flytta den här lilla pluppen där. Skolverket, vi kommer att kunna genomföra kontroller mot folkbokföringen för att säkerställa att skyddade personuppgifter i folkbokföringen samt TF-nummer och samordningsnummer inte har förts över till provtjänsten med misstag av huvudman. Så vi kommer kunna kontrollera det här. Vi kommer löpande att kontrollera personuppgifter i provtjänsten mot folkbokföringen. Och varför ser jag det? Jo, det är för att vid provtjäneringstillfället så kanske man inte har skyddade personuppgifter. Men efter det så kan det ju ske förändringar. Och därför kommer vi regelbundet att slå mot folkbokföringen, en lösning som heter Navet, hos Skatteverket för att se, fånga upp de här uppgifterna. Och om användare får skyddade uppgifter, personuppgifter i folkbokföringen efter att uppgifterna har överförts, så har vi rutiner då för att behandla uppgifterna och låsa kontot. Men yes, Niklas. Yes, jag ska bara tillägga där, vi fick en fråga här innan också, och den här stämmer in i precis det här, och det förklarar egentligen svaret vi gav där då. Men detta gäller ju då också personnummer som inte används i folkbokföringen, det vill säga de som är korrekt formaterade men inte används i folkbokföringen. Och de faller ju då under den här trean här då, att vi låser kontot där också. Precis. Och så för de elever med skyddade uppgifter som inte kan genomföra det digitala bedömningsstöd under våren 2024 blir det inte fråga då om undantag från provet. För det är inte som nationella prov bedömningsstöden, eftersom just bedömningsstöden inte är obligatoriska. Och att undanta elever är endast relevant för nationella prov då. Och i praktiken så kommer rektorer behöva fatta beslut om hur de digitala bedömningsstöden ska genomföras.
Och ett exempel då är att de endast genomförs, alltså bedömningsstöden, med de klasser där det inte finns elever med skyddade personuppgifter, TF-nummer eller samordningsnummer. Eller om man på individnivå har en lösning. Och här ska vi försöka se om vi kan ge mer stöd kring det här. Men i slutändan så handlar det om att det är huvudman och rektor som måste lösa det här. Men jag ska också säga det att vår målsättning är att till de nationella proven som genomförs under hösten 2024, det är gymnasieskolans, några ämnen i gymnasieskolan som ska göra det. Och det är inte alla, utan det är de som då har sin planering som vanligt att ha det på hösten. Det är inte jättemånga gymnasieskolor som har det så. Men där är det tänkt att där ska vi kunna behandla de här skyddade uppgifterna som jag precis har nämnt. Så det är behandling av skyddade personuppgifter. Extremt komplex fråga. Och någonstans, det här var inget lätt beslut att fatta, men vi fattade det just för att säkerställa att inga personuppgifter röjs på ett sådant sätt att det kan vara till skada för en individ. Och tills dess att vi känner att provtjänsten är utvecklad så pass mycket för att kunna hantera det, då gör vi så här. Okej, då kommer vi in till nästa punkt, vilket är personuppgiftsbiträdesavtal, PUA. Och vi har fattat beslutet, eller kommit fram till egentligen slutsatsen, att inga personuppgiftsbiträdesavtal behöver tecknas mellan Skolverket och huvudman. Och sammanfattningsvis kommer huvudmännen att ansvara för behandlingen när de överför uppgifter om användare till Skolverket och när deras personal använder tjänsten, alltså provtjänsten. Och det här innebär då att när uppgifter om användare har inkommit till vår provtjänst så ansvarar Skolverket ensamt för infrastruktur och säkerhet samt merparten av de personuppgiftsbehandlingar som sker där. Och huvudmannens personuppgiftsansvar såsom användare i Skolverkets provtjänst är avgränsat till den läsning och strukturering som de kan genomföra. Och vi kommer styra de tekniska förutsättningarna och möjligheterna för användare i tjänsten. Och avslutningsvis skyldigheten för huvudmannen att tillmötesgå den enskildes rättigheter enligt EUs dataskyddsförordning, alltså GDPR, i provtjänsten är begränsat till när de överför uppgifter om användare samt läsning och strukturering när de använder tjänsten. Så inget PUBA krävs, och det här ligger mycket utredning bakom det här också. Så det underlättar både för er och för oss. Och Niklas, jag tänkte du kanske kan informera lite kort om information och stöd från Skolverket i de här frågorna. Ja, men precis. Vi löpande försöker ge så mycket stöd som vi kan i de här frågorna. Vi har ju skolverket.se med förkortningen skolverket.se/BNP som kort länk. Där ni kan hitta diverse information om allt det stöd som vi ger. Vi har också löpande webbinarier under året som kommer här. Det första under nästa år som kommer är redan 8 januari. Där vi då kommer ha webbinarium om de nya digitala bedömningsstöden för årskurs 6. Slutligen så har vi också digitala förberedelsedagar som kommer fortsätta här då med första under 31 januari. Och sen så cirka en per månad helt enkelt under hela våren 2024. Och all information här då löpande uppdateras. Och för de som är lite mer tekniskt insatta nu, så att vi inte har länk på det, så har vi också det från Skolverkets GitHub där det finns teknisk information om hur man gör uppsättning och liknande. Precis.